Hej alla MFF-fans, Champa von der Burg här. Jag skulle vilja dela med mig ett minne från cupfinalen 89 på Råsunda. Och den känslan att få springa in på plan i sin hemmastad och representera Malmö FF var en helt fantastisk känsla för mig. Och den känslan har jag med mig än idag, att man tillhör MFF-familjen. Och jag hoppas att ni alla nu har köpt biljetter och kommer upp och heja fram MFF till ännu en cuptitel. Så kom igen nu MFF, kör vi!